Författaren Camilla Läckberg uttalade sig om rättegången mellan Amber Heard och Johnny Depp i förra veckan. I ett inlägg på Instagram skrev hon då att Heard, medvetet och utstuderat ville förstöra Depps liv och karriär och att Heard förstörde för andra kvinnor. Hon fick stöttning av sin make Simon Schöld. Podprofilen Sigge Eklund reagerade starkt, om de hade hållit sig till att hata Amber Heard, det hade varit en sak, men att vi till råga på det ska behöva läsa kärleksförklaringar till Johnny Depp som små tolvåriga flicktidningsläsare som tror att de vet något om honom, säger han i podcasten Alex Sigge. I ett långt inlägg på Instagram har nu Camilla Läckberg svarat på kritiken. Jag har aldrig varit något Depp-fan, och inlägget innehåller inte heller någon hyllning av honom. Så att degradera min åsikt till att jag donar över Johnny Deppa är helt ärligt ganska löjligt och nedlåtande och ett rent sakfel i vad han påstår, skriver hon. Sigge Eklund publicerade också en kommentar till inlägget, men som han sedan tog bort. Kan jag bli blockad tack, så att jag slipper läsa den här typen av stenkorkade fördömande av en kvinna du inte vet någonting om, skrev han. I ett sms till Expressen bekräftar Sigge Eklund att han kommenterade inlägget. Jag tog bort kommentaren eftersom termen, stenkorkad, var onödigt otrevlig. En bättre term är, ansvarslös. Vi vet ingenting om vad som hände mellan Depp och Hörd men ändå använder mäktiga influencers som Camilla Läckberg sina plattformar för att berätta hur oskyldigt deras idol Johnny Depp är. Jo, förresten, det är nog stenkorkat att tro sig veta vad som hände i deras relation. Det senaste årets dokumentärer om Britney Spears och Monica Lewinsky borde lärt folk att man ska vara väldigt försiktig innan man hoppar på den här typen av drev. Låt oss gissa att en dag om typ 20 år kommer samma kappvändare se en dokumentär om lustmordet på Amber Heard och inse misstaget, men då är hennes liv redan krossat sedan länge.